Det är skitbra. Mer. Ah, okej, okay, nu. Och hitåt. Hitåt. Ja. Håll den längst ner. Kom igen. Ja. Vänd på staven så du håller på andra änden. Det är det som är meningen. Det är det som är meningen. Bra, stopp. Ja, ah, lite bakåt, bakåt. Back, pip, pip, backa. Så, stopp. Och så lite till höger. Vänster menar jag. Hur mycket? Lite mer vänster. Nej, höger.